Ja, då tar vi en vrålsnabb genomgång igen då. Har det tillkommit lite grejer här? Vi zoomar in här. Där sitter en liten pump. Och där för att öppna och stänga motorluckan där. Sen har det även tillkommit ett par batteriladdare där. Och så uttag. Det är när man kopplar in landström. Och så är det ju likadant på den här sidan. Där sitter den. Där sitter uttag. För motorvärmare och batteriladdning. Så sitter en liten knapp här. Ute. Nu kan man köra luckan. Ja. Och nu lyser ju den här. Nu har jag pluggat i landströmmen. Och lyser den där gröna lampan där. Som visar att det är okej. Okay, att den är inpluggad. Vi gör så där. Blev det ljus där? Ett litet landströmskåp och så uttag där då. Så man kan, ifall man vill koppla in något. Så jag har gjort lite skydd här över kablar. Jonas har gjort ett ställbart fotstöd här. Och här är det en liten soffa här bak då. Och så har han byggt de här stativen där till stolarna. Så de kan man ju vippa framåt då när man kör. Men liksom håller man på i en hamn kanske och ska springa lite fram och tillbaka, då är det ganska skönt att bara kunna kliva rakt igenom hytten. Men då är det ju tantar här. Och så fäller man fram stolen där bara. Här har Jonas byggt en enkel trappa som man kan ta den lätt då. Men där lyfter den. Så går det bara haka den här. Och då ska det bli så man kan fästa den på sidan här istället. Nej, det ser tätt ut. Är det tätt? Ja, jag tycker. Då måste vi försöka programmera den där, eller vad man nu kallar. Ja, just det. Där bak såg det bra ut. Jag öppnar ju den här luckan och tittar in här förut. Ja. Och det var ju torrt och fint. Så det är ju ingen diesel som... Nej. Och jag har ju inga bordsgenomföringar i det utrymmet ändå så. Nej. Bra. Ja, nu har jag kollat. Så där är det väl den här som kommer klunka i sig lite då. Ja. Det tar vi sen. Ja. Abonnemanget är inte aktivt. Nej, han har inte abonnemanget. Eller kanske där, okej. Nej.
Motorn är ju ny fast den är 10 år gammal. Så nu kommer han få stå här och puttra lite på tomgång ett bra tag. Då får vi ta en liten provtur sen. Tur att din stege sitter fast så ni hade bara... Det är precis nere i vatten. Ja, bra. Kan man skopa upp en gubbe med? Ja, tvätta däck i plocken. Ja. Premiärtur. Eller man måste trycka lite längre kanske. Jag tror den hoppar igång efter lite tag. Ja. Fy fan vad han paddlar då. Ja. Det är 4 knop och ila. Observera. Vart är... Trim. Ja. Vad säger han? Tror du? Ja, men nu är han nog... Nu är han väl inte på auto. Nej. Det är nästan 5 knop och det är lite mer. Ska vi åka en liten stund så vi kommer upp på bil? Ja. Hur mycket tankar du i? 100. Ja. Nu måste jag spara på batteriet lite sen, för det var lite dåligt där. Jag stänger av lite.
var lite blåsigt idag. Ja, det var det. Det går ju bra. Ja. Du vrider på att de ska ju lägga sig, så att säga. Det var lite kul att hålla på broman med den här. Ja. Före ner. Du ser hur trinkarna kommer ut här. Jaha. Jag filmade. Mm. Så om jag rullar här så ser du hur trinkplanen kommer ut. Ja, men det ska vi prova. Så. Men om du tar lite och sen vrider du på ett. Ja, då går det ner och en upp. Då ser du går ena upp och ena ner. Ja. Och sen kan man ju köra något auto där. Då ska man ju känna av hur den lutar själv. Och... kör dem först ner den. Du får ut. Nej. Ja, du får ut då åt andra hållet. Jaha. Jaha, det här var lite innan. Han ska... känns lite där bara. Så. Och sen är det rullen om man ska köra båda, ja. Ja, så vill du ha ner fören så rullar du framåt bara. Ja, det rullar man framåt. Det är som att rulla fram båten. Thanks.
glömde jag stänga av nu. Ja, just det. Jag bara trycka till, tror jag. Ja. Det var ju bra stängd av nu när vi behöver ha. Ja. Han som äger båten undrar om jag kunde visa hur man, eller vart man kopplar ur om man behöver ta den masten. Så det tänker jag gå igenom här lite snabbt bara.
Ja, just det. Och som båten har ju inte vi byggt, alltså skrovet, utan det har vi ju fått i, eller brorsan fått ju i uppdrag att bygga en hytt och installera motor och där. Och det börjar väl bli färdigt då, så jag tänkte jag kan visa i alla fall. Nu sitter jag ju framifrån här och radarn har vi där. Men det är ju dessa fem kablar man behöver skruva den här då. Och sen är det ju bara att dra ur dem ur hålen. Jag har även märkt på här så det inte ska vara. Så, dessa tas bort vid demontering av mast. Och här står det ju samma text. Så det är ju bara att matcha ihop dem så. När man ska ha tillbaka det igen. Det man ska komma ihåg det är när du drar den här kabeln. Man måste ju liksom slida den märkningen för den går inte ut genom hålet. Men jag har buntat dem ganska löst så de kan man ju återanvända sen bara. Det är bara att man drar ut den. Och sen får man ju sätta på den utanför så man inte blandar ihop dem där ute. Men det kan ju ske så jag tänkte jag sätter dit en liten extra markering här. Så jag satt 1, 2, 3, 4, 5. Bara med siffror där. Och så har jag gjort det likadant på utsidan här. Så då kan man ju, även om man drar den här märkningen, så kan man ju få rätt på det. Och så satte jag dit den här lite extra med, så man verkligen ser att det är de man ska ta bort. Sen går det ju upp en strömkabel till radarn och en signalkabel. Och den har vi ju inga skarvar på, så den måste man ju bunta den. Det är de här som kommer. De går ju på insidan här. Men det är ju, där får man klippa upp ett par buntband. Och så kopplar man ju bara ut det här. Det kan man göra utifrån, det är ju bara skruv, skruv, skruv. Likadant med VHF:en. Den är också buntad upp här. Där kommer den sitta. Övriga bör man ju aldrig röra. Det är bara de där. Japp. Yep.